Merry Christmas. Merry Christmas. Och vi är på ett barnhem i Bukarest i Rumänien och de här barnen har precis öppnat paketen som ni har skickat till dem i år. Och Anna-Maria här, hon berättade precis att hon gillar tvålen allra mest. Och Alexandra, hon gillar den här tandborsten. Så de hoppas att ni också haft en jättebra jul och säger tack så mycket.